Ja, jag ska prata lite grann om det här att bygga upp ett forskningsämne när det inte finns något. Och det ska jag göra under en stund nu, och vi får se om jag kommer att hinna göra det. Ordföranden har sett till att tiden redan har börjat gå, men vi ska väl försöka då i alla fall. Ja. Först och främst då. Vi skulle forska om socialt arbete, det är rubriken på mitt första avsnitt. Men fanns det någon socialt arbeteforskning? På 1970-talet kom det... På 1970-talet kom det flera snabba beslut om de svenska universiteten. Ett av de här besluten var att man skulle inordna socionomutbildningen i universiteten. Socialt arbete skulle bli ett eget forskningsämne, få en egen forskningsorganisation, få forskarutbildning. Det byggde på utredningar som blev färdiga 1970 och 1973. Och 1977 så skulle det här börja bli verklighet. Samtidigt så verkade ju den stora socialutredningen som man väntade sig då skulle förändra sociallagstiftningen och klienternas ställning. Det var socialtjänst man skulle skapa. Namnet på det här nya sociala forskningsämnet blev efter långa överläggningar socialt arbete utan närmare definition. Samma namn som huvudämnet i socionomutbildningens sociala linje just hade fått. Men fanns det någon socialt arbetesvetenskap? Vad var det man egentligen skulle göra i forskningen i socialt arbete? Skulle man beskriva vad socialarbetarna gjorde? Skulle man föreslå vad socialarbetarna borde göra? Vilka socialarbetare då förresten? Ingen av dem som fattade de här besluten hade någon konkret plan för det. Det fanns några forskare som redan hade börjat bekänna sig till det här ämnet och de tänkte fortsätta med det de redan höll på med. Socialutredningen som hade krävt forskning i den sociala sektorn hade egentligen inga direkta förslag, men satte lite på måfå igång lite försöksprojekt och sånt där här och var i landet, även i Skåne. Regeringen, departementen hade egentligen heller ingen linje. De bara ville ha forskning. Man ordnade konferenser, man inbjöd en massa professorer från USA, men internationella forskningserfarenheter hade ingen betydelse för uppläggningen av verksamheten. Sociologernas fackliga organisationer visste inte riktigt vad de ville heller, men forskning skulle det vara. Kommunerna var också eniga om att det skulle vara forskning, men de var också oklara om syftet. Ofta framförde de rena rättvisa argument. De pekade på sjukvårdens och läkarvetenskapens enorma forskningsresurser och jämförde med sina egna. Så i brist på tydliga och gemensamma linjer så hänvisade många till svenska traditioner i social forskning. Sundbergs emigrationsutredning 1913, Dag Hammarskjölds och Svensk Skogs insatser i arbetslöshetsutredningen 1931. Och på senare år Sten Johanssons och Per Holmbergs arbete, låginkomstutredningen 1970. Och Walter Korpis fattigdom i välfärden. Alltså sånt som man alltid har hållit på med i svensk samhällsvetenskap. Det var alltså en stor uppgiftsosäkerhet vi började med. Den högsta ansvarige ämbetsmannen, Lars Sköld, detta. Han sa ifrån, det ska bli forskning och det ska heta socialt arbete. Så var det med det. Det var 1973. Men vi kom igång sist i Lund. De fyra stora universitet som hade fått de här resurserna för att hålla på med socialt arbete och forskning i socialt arbete, alltså Stockholm, Göteborg, Umeå och Lund, där var vi senast, där var vi de sista. 1984 så började jag som professor på Socialhögskolan i Lund. Det här är en intervju från Sydsvenskan
två månader efter att det officiellt hade satt igång 29 oktober. Min forskning i Stockholms socialförvaltning hade inte legat på Socialhögskolan. Jag hade inga pågående forskningsprogram i socialt arbete efter att ha avslutat forskningsprogrammen i Stockholm 1982. Jag hade vissa ansökningar under beredning på några ställen. Jag kom utifrån. Jag var från sociologiska institutionen här intill. Ingen hade gett mig någon annan uppgift än att vara professor. Och det förutsattes att jag skulle se till att Lunds universitet fick forskning och forskarutbildning i socialt arbete. Ett ämne som fortfarande nätt och jämnt fanns. Hur ska man då ta itu med en sån uppgift? Vilka förebilder fanns det egentligen för forskning och socialt arbete? Vad var det vi behövde veta? Vad var det vi måste förklara? Vad var det vi visste för lite om? Vilka institutionella system var det som vi skulle undersöka? Hade vi ansvar för det? Och varifrån kom i så fall det ansvaret? Jag började och jag fick genast ett positivt rykte. Man sa att han säger välkommen till allt och alla. Men också ett negativt rykte. Han är fullkomligt principlös. Jag tyckte inte ens att doktoranderna i socialt arbete skulle vara socionomer. Jag krävde inte det. Jag hade aldrig tänkt kräva det. En annan anklagelse löd. Du uppför dig och handlar som om forskning i socialt arbete inte alls behöver handla om socialt arbete. Hur var det nu med det här? Jag kommer tillbaka till 1984, men jag måste börja i en annan ände. Mer teoretiskt kanske. Det är nog många som tänker sig att det är ganska självklart vad ett forskningsämne ska handla om. Att det är en svaghet att starta ett ämne utan att veta det. Utan att ha definierat ämnets själva kärna. Det hörs på namnet kanske man tänker. Jag är en kemiinstitution. Där forskar de om kemi. Vetenskapen om materien och materiens förvandlingar. Men vilken kemi är det? Dels finns det en långtgående specialisering mellan delarna i kemiämnet. Om vi tar det som exempel. Den har pågått i ett par hundra år och gett tydligare gränser som ibland blivit väldigt hårda, ibland ifrågasatts och ibland till och med smälts bort. Specialiseringen, ibland teoristyrd, ibland metodstyrd, har ofta ifrågasatts och ofta prisats. Ibland har den till och med helt smält bort. Men den visar sig ofta olämplig för att hantera gränszoner inom ämnet och mellan kemi och andra vetenskaper. Fysik å ena sidan och livsvetenskaper, alltså biologi, medicin, å andra sidan. Och om vi tittar på den medicinska vetenskapen så försvinner rent av stora områden och tidigare självklara ämnen. I Lund har vi ingen professor i anatomi. Det kanske många blir chockerade över, men det är helt normalt. Inte heller i histologi. Och förmodligen tror jag just nu ingen i fysiologi heller. Det vill säga de grundläggande områdena i den gamla läkarutbildningen. Nej. Det här beror på hur gränszonerna mellan de olika vetenskapernas delämnen har utvecklats. De här gränszonerna utvecklas och uppstår i den vetenskapliga praktiken. Inte på grund av någon definition från om man från början skulle starta med att jobba med. Det här leder ofta då till överraskande allianser, men också sidbyten. Och om kemisterna inte riktigt kunnat svara på vad de helst borde göra i framtiden och vad som ska uteslutas, varför skulle då vi vara så tvärsäkra på vad vi borde göra och inte borde göra? Det som nyss kallades kärnan i ett forskningsämne visar sig efterhand bara ha varit en tönjbar ordbehållare. Inte en hårt riktningsgivande definition.
Thomas Brante, som gick bort för snart 6 år sedan, skrev en hel del om forskning i socialt arbete och också väldigt mycket om kärnor och periferier i ämnen. Ett sätt att börja det är att titta på vad andra har gjort. Det var ont om bra översikter när jag började. Översikter över forskning i socialt arbete i olika länder till exempel. Men Sidney Symbolist hade gjort en ganska intressant försök och som har gett mig ganska mycket. Den hette så mycket som Historic Themes and Landmarks in Social Welfare Research 1977. Han ville presentera landmark studies, en sorts milstolpar i forskning i socialt arbete. Han tar upp flera ämnesområden, 6 stycken, som han ansåg haft störst betydelse i USA under 1900-talet. I tidsordning var det först och främst fattigdom. Ja, han var ju fattigdomsforskare, Symbolist. Så det är inte så överraskande att han börjar med fattigdomens orsaker och sen på omfattning och prevalens. Det tredje temat anknyter också till den första och har fortfarande makrosociologisk karaktär, nämligen The Social Survey Movement, alltså de översiktsstudier som kommer att bli kunskapsbakgrund för mycket av reformrörelserna i USA under 30-talet. Särskilt berömda är undersökningarna från Pittsburgh, The Pittsburgh Surveys. Sen kommer socialstatistiken, alltså kampen för en enhetlig statistik som är begriplig och användbar. Till exempel för att jämföra sociala förutsättningar mellan delstater, kommuner, stadsdelar. Så småningom dyker utvärderingsforskningen upp som tema. Kritiska genomgångar av de berömda experimenten i individuellt socialt arbete, casework, som de berömda, särskilt kända Cambridge Somerville-studien som först rapporterades av en som heter Edwin Powers 1949. Det sjätte temat är multiproblemfamiljen, och där, jag vet inte om ni kanske aldrig har hört det ordet, ni som är yngre, men det var ett väldigt vanligt ord för det, multiproblemfamiljen, som det hette på den tiden. From multiproblem family to multideficit society. Den här milstolpsforskningen representeras av omfattande undersökningar vars resultat ifrågasätter väldigt mycket av de metoder och angreppssätt som negligerar samhällskriser och samhällsförändringar. Det var ingen som hänvisade till det här arbetet i hela den här ansträngningen om att bilda forskning i socialt arbete. Jag själv kände inte till boken från 1984. Rolf Ståhl och Lars Svedberg tog några år senare upp liknande frågor kring forskning och socialt arbete i en bok som heter Det ovissa mötet. Det som intresserar mig här i deras bok som handlar om allt möjligt, men det här är deras presentation av förebilder eller modellprojekt i socialt arbete. Alltså Symbolist milstolpar i en annan svensk, diskretare version. Deras exempel är Gunnar och Maj-Britt Inges, De fattiga i folkhemmet 1960. Sen skåforskningen med Gustav Jonssons Delinquent Boys med diskussionen om det sociala arvet. Och Anna-Lisa Kjellbestens 222 Stockholmspojkar. Som sen kompletteras med Bengt Börjessons arbeten. Till exempel om påföljdes verkningar 1966 och samtal med K 1974. Det tredje exemplet var den så kallade Krukisforskningen. Forskning och dokumentation om Stockholms stads socialnämnds utredningshem för hemlösa män på Krukmakargatan i Stockholm med arbeten som Johan Ormans och Schultzes hemlösa män i Stockholm och en hel del annat. Den fjärde förebilden var Harald Svedners socialekologiskt influerade projekt i Malmö, en slags svenska area studies i bostadsområden och de samtidigt pågående Skåneprojektet och prostitutionsprojektet. Den femte modellen var de projekt som Rut Wächter, som också administrerade SKÅ, sysslade med. Det här är Rut.
Hon blev 100 år gammal och föddes 21 och dog, ja, 99 år gammal. Va? Var det någon som tar något? Fantastisk bild. Fantastisk bild? Ja, ja, ni gillar ut det. Det gjorde vi. Den här projekten syftade till förslag på hur man skulle utforma den här socialtjänsten som föreslogs av socialutredningen. Det här ledde fram till debatt, forskningsarbeten och flera kritiska granskningar av socialvårdens organisation och förutsättningar. Bland annat av mig, 81-85. De här modellprojekten ansågs nu vara originella. De var ifrågasättande. De uppfattades inte som myndigheternas beställningstyckande. De var inte i vanlig mening tesbekräftande. Och de refererades ofta som förebilder för forskningen inom i Sverige och i Norden helt enkelt. Också bredds det under 1980-talet. Det är klart att de avspeglar den tid de tillkom i. Och ibland var de direkt inriktade på att ställa till nomiat eller ingripa i den politiska processen. Och ibland tillkom de till och med efter politiska ingripanden, som just Skåneprojektet. Vad var nu det gemensamma i de här böckerna, artiklarna och rapporterna? Det finns någonting i dem som har att göra med en strävan till handlingsrelevans, men också kritik och ifrågasättande. Någonting som man skulle kunna kalla för en stil. Det fanns nya saker som skulle få plats i forskningen. De representerar ju inte alls något. Något gemensam ideologisk eller vetenskaplig ståndpunkt. Gunnar Inge var ju en socialpatolog, en föraktare av mänsklig svaghet, en underbetygsättare när han beskrev de klienter som han påstod sig kämpa för. Gustav Jonsson däremot lämnade den här patologiseringsideologin som läkare var upptagna av den här tiden och sökte sig mot dels en sociologi av Stockholms typ, med social rörlighet, men också en sorts reformpedagogisk inriktning, drag av österrikaren Eichhorn. Ni vet, förvarlåste Jugend 1925 och säkert också av E.S. Neill, Summerhill 1960. Johan Norman kombinerade psykoanalytisk teori och handfast omsorgsetik. Svedner var elev till John Dewey och som forskare vid den här tiden framförallt influerad av amerikansk socialekologi och också gräsrotsaktivism. En av dem han beundrade mycket var Saul Alinsky, skrev en berömd bok 1971. Och jag själv var ju snarast poststrukturalist och anti-ideologisk marxist. Vad menas då med stil i det här sammanhanget? Det är inte teori som förenar. Det är inte metod som förenar. Går vi tillbaka till Sembalist och hans milstolpar så finner vi något likartat i själva tonen. Sembalist finner kritik och förändringskrav i de här milstolparna i forskningen som han går igenom. Trots de stora skillnaderna mellan studiernas uppläggning och ansatser. Men vad var det då, det där gemensamma? Var det helt enkelt tiden, 60-70-talet? Tiden för Martin Luther King, Maja Ekelöf och Mao Zedong. Då mina barn älskade vilse i pannkakan och 5 miljoner. Jag hoppas att ni inte tycker att jag är hopplöst högtravande när jag tar en tur ut i vetenskapsfilosofin. Några representanter för den gruppen skulle säga att det som Sunesson säger här är i själva verket typiskt. Typiskt för vad? Jo, säger de. Vi ser återkommande mönster som bestämmer ett tankesystem. I till exempel forskning i socialt arbete. Men det är inte en medveten del av tänkandet där. Och det var det inte 1984 heller. Och uppenbarligen inte för Sunesson.
Det framgår tydligt förresten av Sydsvenskan den 29 oktober här som jag satt upp. Jag vet inte vad det var för svammel som journalisten fick ur med där. Men ja, bilden är snygg. Tankesystemet, den andra punkten är att tankesystemet är anonymt och autonomt. Men det förenas av en förväntan om kontinuitetsbrott. Sådana kontinuitetsbrott letar man efter, söker man efter, både sånt som har skett för länge sedan, sånt som sker nu och sånt som kan komma. Och det uppskattas mycket inom det här tankesystemet, trots att det som var sant innan ofta gör motstånd. Det tredje är att forskningen går fram inte med en grupp av teser och teorier som man är enig om, utan med vad man skulle kunna kalla för ett möjlighetssystem. Vad är det möjligt att säga? Vad är möjligt att fråga? Vad är möjliga skäl, orsaker och rimliga utsagor? I möjlighetsmängden som man står inför, en sorts möjlighetspanorama, finns det man skulle kunna kalla vetbarheter. Alltså sådant som skapats i samhället för att direkt påverka sociala förhållanden och därför är möjligt att veta någonting om. Låt oss se efter om det nu är så att den här forskningen jag just talade om, hur det är med vetbarheterna. Jo, hos Symbolist så är det det som handlar om fattiglagssystem och urskiljning av de fattiga i fattiglagarna som mer än 500 år. Sen socialstatistik och sociala översikter för samhällsplanering och socialpolitik. Det är något som pågått nästan lika länge. Och forskning om åtgärder för kontroll och reglering av barn och familjer. Åtgärder för kontroll och reglering av barn och familjer. Som sagt, åtgärdssystem som började utvecklas för över 250 år sedan. Och som nu bedrivits i över 150 år. Det här är rasphuset i Amsterdam. Och snyggt utanpå, men inomhus, slaveri och misshandel. Ståls modellprojekt, vi kan ta till bild här. Vi kan titta här på Stockholm, jag vet inte om ni ser det, men det här är en karta över Stockholm från 1830-talet. Hela det där området som är inringat med rött var ett enda stort barnhem. Det var ett kvarteret som hette Stora barnhuset. Och som fortfarande finns kvarteret kvar, fortfarande heter någonting på barnhuset. Det är det område där bland annat Folkets hus ligger i Stockholm. Det här var föregångaren till barnavårdsnämnden där Rut Wächter arbetade. Ja, Ståhls och Svedbergs modellprojekt då. Stämmer de överens med filosofin? Ja, i högsta grad. För vad man än kan säga om Gunnar Inge och vad man än kan säga om Johan Orman och Gustav Jonsson så visar de alla på hur de system man tittar på, barn- och kriminalvården, arbetslivets institutioner, reproducerade åtskillnader och utsökning. Harald Svener undersökte hur samhällsbyggnaden åstadkom samma resultat. Och de projekt som Rut Wächter, barnavårdsveteranen, initierade i Stockholm demonstrerar hur socialvårdsorganisationer konsekvent åstadkommer motsatsen till sina officiella mål. I efterhand är det naturligtvis lätt att se att det var mycket som inte formulerades i de här forskningsöversikterna. Och det är det jag säger nu, därför att det fattades eller underförstods i själva tankesystemet. Till exempel vad som upprätthåller ordningar för ras, migration, krig, kön. Men fortfarande är det så att det finns kännemärken, landmärken, platser och händelser som är symboler för det som Foucault kallade den stora inspärrningen. Och just den här byggnaden är den som spelade så stor roll i hans bok om psykiatrins födelse.
La Salpêtrière, den första stora inspärrningsanstalten i Paris, där som var en sorts sinnebild för de olika inspärrningsinstitutionerna. Nå, tillbaka till Lund. Nu måste vi gå in på hur vi skulle göra och framförallt med Rilke. Ja, konkret här. Måste ju tala om de här människorna som jag skulle sätta igång där tillsammans med. Och det ska jag försöka göra nu. Först och främst var det så väldigt bra att institutionen lät mig själv påverka vilka jag skulle samarbeta med. Och det är jag mycket tacksam för. Från sociologiska institutionen kom Sven-Axel Månsson tillsammans med mig. Jag hade övertygat honom att söka och placera en forskarassistenttjänst från Delegationen för social forskning. Precis så här såg han ut när han började på den här institutionen. Några av er kanske till och med kommer ihåg det. Men redan efter ett halvår hade jag fortsatt de här diskussionerna med social forskning och Delegationen för social forskning. Och jag lyckades få flera tjänster från samma källa. Först en anställning som adjungerad professor för äldreomsorgsforskaren Rosmarie Eliasson, som hette på den tiden. Det här är en bild från 1984. Och sen fick vi också en slags forskarassistentanställning på deltid för barnpsykologen och den nyblivna psykologidoktorn Gunnar Andersson, som faktiskt är här idag. Så här såg hon ut för några år sedan. Ganska lik sig faktiskt med mig idag. När är den här bilden från Gunnar? Ja. Nej, 90-tal, va? Ja, det spelar ingen roll. Hon är sig väldigt lik i alla fall. Ja. Ålderdomshem, barnhem, det kunde inte vara bättre. Och det passade bra till mina första två projekt som professor om fattigdom. Som handlar om fattigdom i Malmö och om användningen av forskningsresultat i socialt arbete. Mitt eviga tema. Ja, vad fanns det då på själva institutionen när jag kom dit innan? Ja, till skillnad från institutionen i Stockholm som faktiskt hade kommit igång med tjänstetillsättningar och resurser för forskning i socialt arbete redan 1977, så fanns det ingenting. Vi saknade alla sådana formella resurser. Det fanns forskare som arbetade på fritid och i bästa fall på någon sorts betal, i bästa fall projekttid eller tjänstledighet. Främst var det då experten på arbetslöshetskassor, ekonomhistorikern Per-Gunnar Edemark, tillika institutionens prefekt, som vi också har äran att ha här idag. Han är också sig lik, även om han inte har sin legendariska rutiga kavaj idag. Men annars så. Till min lycka så visade han sig förstå vad forskning var för någonting. Hur det gick till. Hur det skulle bedömas. Hur man gjorde på universitet. Några psykologilärare hade också forskningsbakgrund. Men 1984 var de isolerade och snarast antiforskare. Och ville inte ha med oss att göra. Ja, några av dem skulle så småningom också motvilligt ändå närma sig forskningsavdelningen. Vi disputerade. Två av dem blev professorer så småningom. Det visade sig då att i det ena fallet, Erik Olsson, att hans doktorsavhandling helt och hållet stämde in även den i den stil som modellprojekten Ståhls och Svedbergs modellprojekt angav. Ja, sen så hade vi nöjet att träffa massor av doktorander och forskningsassistenter och sådär. Så redan innan forskningsavdelningen riktigt kommit igång hade presumtiva doktorander och forskningsassistenter börjat samlas utanför mitt stora rum på tredje våningen på institutionen, där vår sekreterare Gitta Borafia höll vakt.
Några av dem hade redan påbörjat projekt i modellprojektens anda utan att det hade haft något med saken att göra. Socialarbetarna Tapio Salonen och Werner Lennvall. Leif Jönsson som redan var doktorand i sociologi. Ove Malander, lärare på skolan. Mats Mosesson som tillsammans med andra socialarbetare hade fått starkt stöd av Harald Svedne. Per Nyberg, en som också kom från Svedersholm, han var inte så mycket med i det här gänget. Lars Olsson och Hans Värd, båda här idag, de var från socialjouren i Malmö och lidelsefullt intresserade av ungdomsforskning och socialhistoria. Kjell Nilsson, sociologidoktorand, kom med mig från sociologiska institutioner och arbetade tillsammans med mig i flera undersökningar. Och också med och samarbete med vissa danska institutioner som vi hade på den tiden. Efter något år, och vi hade flera andra som också var forskningsassistenter i de projekten. Efter något år så kom Anna Mevise, så här idag, in på forskarutbildningen och blev snart forskningsassistent i några av våra Malmöprojekt. Tord Jakobsson kom in som externt, också från DSF då, Delegationen för social forskning, finansierad för arbetet med sin avhandling. Jag har just nämnt 12 namn. 12 personer i åldern mellan 25 och 40 som var en grupp. En delvis tät arbetsmiljö. Och några år framåt. Av de 12 som skulle disputera i socialt arbete var alltså 11 män och en kvinna. Vi rekryterade naturligtvis fler kvinnor än så. Och ytterligare någon av de första kvinnliga doktoranderna kom också så långt som till doktorsexamen. Men kvinnorna sa inte upp sina och andra ofta säkra jobb under en tid då studierna inte var finansierade med doktorandanställningar. Denna avgörande jämställdhetsreform. Därför blev de heller inte med i gänget som männen. Och därför är de heller inte professorer och docenter idag. Ruth Wächter ingick, men hon var redan 65 när hon blev antagen till forskarutbildning. Alla de här arbetskamraterna forskade om vetbarheter i den mening jag gett det begreppet. Allihop. Men säger ni nog nu, vad är det som inte är vetbarheter? Jag är ledsen om jag uppfattas som avartig nu, men den största icke-vetbarheten i den här branschen är sociala problem. Detta gäller samtidigt som begreppet ständigt används som en nästan konstituerande del av bestämningen av vad forskningsämnet socialt arbete är. Till exempel på den här Socialhögskolans hemsida. Sociala problem är inte vetbara. De är tyckbara. De är påståbara. Tyckandet i sig är av vetenskapligt intresse. Och några av de forskarstuderande som jag just nämnde har i sina avhandlingar till och med undersökt lanseringen av sociala problem i myndigheternas försök att kontrollera barn och ungdom. Till exempel de där som sitter där, Svärd och Olsson. Jag ska inte krångla till det här för mycket, men själva grundbetydelsen av ordet problem, alltså från grekiskan. Det som kastas fram, det som framställs i en diskussion i abstrakt form alltså, förutsätter ju en anmodan till lösning som ett schackproblem eller ett matematikproblem. När man säger att något är ett socialt problem så förutsätter man att någon har ett socialt problem som borde lösas. Gärna av en myndighet. Problemställandet har övergått från spelet eller filosofin till en part, en intressent. Begreppet blir en legitimering av själva ingripandet, lösningen. Bråkar har vi upplopp, ja men lösningen, vattenkanoner. Politiker, myndigheter och journalister älskar begreppet eftersom det fortfarande omges av ett sorts pseudo-objektivt skimmer. Men det forskningsbara är själva
samhällsbekymret och hur det har uppkommit. Mina doktorander lärde sig snabbt att undvika begreppet, och det var inte så svårt att bekämpa det. Det gjorde vi då med hjälp av socialkonstruktivistiska manifest som vi allihop läste, och jag tvingade studenter att läsa dem också. Eftersom den radikala socialkonstruktivismen var på modet då. Och det gjorde att vi istället gemensamt kunde undersöka fattigvården, ungdomsanstalterna, dårhusen och socialbidragssystemen. Och de ständiga seminariernas slagord var avkommunalisera tanken. Tänk som en forskare, inte som en kommunaltjänsteman. Den här bilden är en bild av de fattiga. Det är en bild av de fattiga så som de uppfattades i det här fallet under första hälften av 1700-talet i England. Ja, vem är hon som sitter där i trappan? Jo, hon är det sociala problemet. Så här ser ett socialt problem ut när de som bestämmer får visa hur de fattiga är och hur de beter sig och hur farliga de är. Där sitter hon med ett socialt problem. Jag har redan överskridit min taletid. Vad har jag då sagt? Jo, jag har sagt att jag tror att man ska akta sig för att söka efter kärnan i ämnet socialt arbete. Jag tror att det är möjligt att få kunskap om det som är vetbart, skapat av samhällen. Och jag tror också att det som verkligen finns är historiskt bestämt. Jag misstror tidsöverskridande eller transcendenta ideologier. Till exempel att socialt arbete alltid har funnits därför att människans natur är ett visst slag. Och jag misstror alla yrkesideologier som yrkesföreträdarna själva framför. Tack.